Ja, det är bara kör. Och det var fan du. Gratt. Det var fan snabbast. Du klumpiga. Ja, det var fan. Sen ska vi ta en jäger. Känns det när man går ut också? Har du tagit shotten här? Sång om två skulder. Tre. Det var ju tatt. Ska vi dra ut något? Va? Börjar det inte då? Nej för fan! Nu börjar jag. Kan en annan skriva. De är mindre än en kilometer du var. Nej, my precious. I saw an angel. Okej.